om du bara får välja en enda fond att ha just nu, vilken skulle det vara? Tittar vi på fonder kanske man inte ska ha några kvartal framför sig bara, utan lite längre tid än så. Men de fonder som har klarat sig sämst eller kommit tillbaka långsammast är ändå Indien och Brasilienfonderna. Så att därför väljer jag Indien i första hand. Ett land som nu har haft val och som satsar på reformer och förhoppningsvis syns till ekonomin. Och dessutom svenskarna ganska lite Indienfonder, därför att satsa på Indien. Carlson Indien tror jag är bäst av de som finns. Då skulle jag rekommendera ett lite mer spännande alternativ som heter New Emerging Markets, en fond som förvaltas av ett danskt bolag som heter Bank Invest. Varför där då? Den här fonden förvaltar inom kategorin nya tillväxtmarknader. Man brukar ju traditionellt sett dela in aktiefonders geografiska sektorer i mogna marknader som Europa, USA, Tyskland och så vidare. Och sen har du traditionella tillväxtmarknader som Ryssland, Kina, Indien och Brasilien. Här tar man ytterligare ett steg och tittar på länder som Rumänien, Turkiet, Israel, Oman, Qatar, Ukraina och den typen av länder. Och alltså det som man potentiellt sett kan säga är morgondagens tillväxtmarknader. Ja, om du bara får välja en enda fond att köpa just nu då, vilken skulle det vara? Då skulle jag välja Handelsbanken Latinamerika fond. För att utsikterna ser väldigt goda ut nu, framförallt för Brasilien men även några andra länder i Latinamerika. Många experter tror ju att kronan kommer stärkas gentemot flera valutor under hösten. Hur kommer det påverka utfallet för den här kursen eller för den här fonden? Ja, det är naturligtvis en liten hake i det hela. Om jag är inte så tvärsäker på att kronan kommer att stärkas så jättemycket. Visst, den kan stärkas kanske med 10%, men jag tror att utvecklingen i latinamerikanska börserna kommer att slå det. Men man ska komma ihåg att det här är ju en högriskplacering, så att ska du köpa in sin latinamerikafond så ska man ju börja ha de pengarna där i minst 5 år. Då.